Vad fuck är för fel på den här hunden? Ljudet var ju fan bäst ju. Ska Alliance vara med? Jag såg inte dem på Twitch-schemat. Jo, men de kanske har åkt ut redan. Eller? Det är lugnt. Alliance, även om de åkte ut så kommer de tillbaka för Alliance is back. IGM. Jonas som fan. Hanske. Det är så nice att se amerikanska casters uttala det. Jonas som fan. Hanske. Ja, fan, jag tyckte det var väldigt mycket. Jag har inte för sig sett en riktig commentator match på länge, men det kändes som de har uppgraderat så att de kan verkligen visa det på ett bra sätt med replays, instant, så side by side. Det fanns mycket så små grejer som var så här, ah, nice, de har verkligen gjort en så spectator mode ordentligt nu. Ja, jag tror det är lite blandat så här, vilken eller hur stor tournament det är. Ja. Men absolut. Men jag kommer ihåg när vi kollade på första International så var det liksom så här typ väldigt väldigt plottrigt och jävligt. Nu var det liksom så här, ah, nej men det här är watchable liksom. Ja. Man fick en bra grepp över hela liksom. Ja. Ja. Jag har inte tänkt på det. Men fan vad de klarade sig med typ så här 2 i health hela tiden bara hehehe. Han körde sin den här cloak-grejen och bara, haha. Eller på vilken? Nu? Match nummer 2. Jag kollade, jag fattade inte att de skulle börja på en gång, så jag typ satt och redigerade så bara kom in och bara, and it's over. Okej, okay, ja, de har. Ja, de spelar ju rätt mycket. Spår pengar med alla matcher. Mm. Men nu är det game. Men det här är vilka som spelar nu. Sitter de på och spelar eller? Upp, en match. De kör ju bakgrunden där i Dota-menyn. Nej, jag hade den som avstängd. Oh man, Rick, there's only 10 seconds left to pick a hero! Good day, team. Yeah, there's 5 seconds left now. Good day to you, sir. Harry Farmer. Ja, spela nu. 10 seconds to pick your hero. Jerry, moron. Ja, men okej, kör en snacker. You better pick your hero. 5 seconds. Det var fan ett tag sedan. Vart är den? Vart är den lilla tjockisen? Han är ju bannad ju. That he is. Jäkla moggis. Fan, ska man köra då då, Jonas? Nu har du kört. Jag kan inte köra någon hero. Nej, det är bara att hoppa ur. Ska... Och så tar han Lion. Back!
Hon som kastar knivar. Det ska ju du köra ju. Fuck! Ja, men fuck it, jag... Nej, jag går... fan, vad var det du körde förut? En slark mot oss. Har du testat... Axe eller... Nej. Har du testat Legion Commander någon gång? Ja, det har jag. Kör Legion eller? Ja, men testa det. Du kan ju... Jag var på jungla lite. Eller gå lane med top. You better pick your hero. Eller om du vill gå någon mid hero. Ja, det hade ju varit min sniper. Fan, det är jobbigt med old daddy där. Vem fan väljer jag? Väljer jag Legion eller? 50 sekunder. Ja, eller någon tank. Jag tar Axe. Jag har, han är hyfsat. Hyfsat. Men jag kör inte mid med honom väl? Du kör mid. Ja. Och vad är det? Han har den här Culling Blade. Den är väl, är den passiv eller måste du trycka på den? Den är passiv, så när du tar skada, det är då den går igång. Alltså det är hans ulti menar jag. Jaha, ja, den när de har lite i liv kvar, då ja. Smäcker de i huvudet. Och då blir det ännu snabbare och alla runt mig blir snabbare. Counter Helix är passiv. Ja, Battle Hunger är bara att klicka på någon. Ja. Battle Hunger ska ju bara spamma på folk antar jag. Ja, men den kan du vänta lite med. Ja, Berserker Call är det jag ska. Ja, och börja med en Counter Helix. Ja. Och sen går du på en Berserker. Då tvingar du dem att slå på dig. Och då går Counter Helix igång. Nice, okej. Okay. Och sen avslutar du med en... Fan, en dag med två nya heroes. Det här är ju fan... Amazing. I'm ja, hur känns det? Han är, ja, jag tänkte bara, fan, han har ingen boot. Ja, jag ska köpa en sån på den. Den är, han är allbra counter mot Slarken. Axe alltså. Ja. Men då är jag, nice, då får jag ta den här uppe. Jonas går på den nere. Ja. Bra, för jag vill ha... Du skulle kunna brun på... Gå upp, Axe, wanna go here? Yeah, why not? Good day to fight. Jag går upp och ställer mig här då. Och väntar på att gå upp. Nej, gå underifrån. Ja. Cut and run. Eller där. Men vänta in 10 sekunder till. Med 20 sekunder kvar. De går på den nu, de går på den. Gå in. Det bara grina, gör dem. Snurra. Hur snurrar jag då? Är det bara trycka på dem? Nej, de backar. De är tre, de kommer inte komma efter. Bra. Fortsätt slå på dem då. Nej. Jag tar den. Kan någon stoppa blåa den horn? Det får Razer gå och ta... Ta den där nere. Nice, good job. Into war's team. Gold is a great conductor. Axe charges. Ah, fuck, jag failade blocken så jävla hårt. Det är okej. Slark och Tidehunter här uppe. Kan man köpa den här? No, you could not. Cut and run!
Alltså vi går ju på att mörda dem här nu. Oh, nej, där kom den tredje. Vill han köra det alltså? Let's go. Forward. Axe run. Axe is promoted. Good day to fight. Charges. Rest is for the dead. De är sjukt disoriented här kan jag säga. Han sitter ju bara och matar som den där den jävla hästen. Ja, han är riktigt jobbig. Han har satt upp en ward uppe vid deras torn precis utanför gränsen. Så han hela tiden håller koll på. Så vi pushar stenhårt här nu. Det är bra. Vi får dem att mata ut sina... heter det? Sina tangos. Enemies need killing. Axe goes. Axe reports. Top is missing. Slark är borta. Axe charges. Axe runs. Into war's teeth. Regeneration. Forward. Jag antar vi kör på blinkar så det går bra. Kunna blinka in, köra hans berserker call. Yes. Och sen bara fucka ur. Och sen dör de. Taunt one. Och sen så går det på en blade mage. Ta dem extra skada. Ja. De vågar inte ens gå på mig, även om jag är med han. Fan, han missade sin den där. Det var ingen. Into war's teeth. You get nothing. To battle. Nästa gång han kör en sån där... locka han. Enemies need killing. Ja, det var nära. Ax
Catch charges. Okay, Miran, I'm missing. Cut and run. First blood. To the enemy. First blood. And the atmosphere's electric. Into war's teeth. To the enemy! Axe goes. Axe charges. Hold that comes back enough. Axe attacks! Kills. Axe runs. Forward. I have three fire on both at all. A lion. To battle. Rest is for the dead. Come on. Good day to fight. Coin of the realm. Cut and run. A slice of the action. Forward. Ah, how they put in crit there, so I don't want that. No. Rest is for the dead. Don't fuck with my keeper. To the enemy. It's not level 6, so. Axe goes. Missing bottom. Cut and run. Axe runs. Double damage. To battle. Soldier of fortune. Look, your middle tower. Good day to fight. Slorken är så, han är lätt att döda, men han kan hoppa ur min berserker. Sitt jobbigt. Wet my blade. Morty, middle tower. Might want to look at it. Taste my blade. Middle tower's under attack. Enemies need killing. Deny. Det gäller att du nailar berserkers call på honom. Då kommer han smälta. Jag är själv här uppe. Ja, ah, okej. Okay. Men det kan jag få lite fan. Grejen är även... Oh, nu är de tre. De är tre här. Jag drar mig. Queen of Pain här uppe. Ja, ah, hon kan smälta det. Jag backar. De är fyra här uppe. Bloodseeker var också här uppe. Så det är bara kötta i botten nu. Nej. Ta den här. Nej. Cut and run. Ow. Så, nu har jag ulti. Ska vi slakta lite. Razor är med mig här nu. Rest is for the dead. Taste my blade. Axe goes. Oh jeez, middle tower's under attack. A slice of the action. Axe brings the axe.
Fuck me. Oh shit, vad händer? De poppar ulti på mig. Queen eller? Bloodseeker ulti och Tyran för ulti. Aj, aj. Det är ingen idé att TP ner där för mig, jag pushar så länge. To the enemy. Ja, om de pushar vidare så får de nog vara beredd. Mm, jag har en TP på mig. Nu TP'ar jag dem upp här. Bloodseeker här uppe nu. Ja. Jag behöver fan... Forward. To battle changes. Regeneration run. Rest is for the dead. Charges. Axe reports top is missing. Jag farmar på här nu. Axe runs. Ja, gör det. Det är... Vem är blå? Tidehunter till det här nu. Into war's teeth. Upp, han tog bort. Nu har jag ingen vision här uppe. Nu backar jag lite. Forward. Upp, tre topp, tre topp. Racer dog i mitten. Det är lite läskigt här uppe, kan jag säga. Två mitten, två topp, en botten. Någon bloodseeker var på gång bort. To the enemy. Enemies need killing. Axe go. Jag keeper här igen. Jag baitar med. Axe charges. Into war's team. Good day to fight. Get some. Axe. Dra han, dra din jävla ulti på Lion. Fuck it, bra, snyggt. Fan, kan min hugg missa fienden? Ja. Nej, men om de inte är tillräckligt låga så kommer de inte dö utan. Nej, men alltså, den gjorde noll skada överhuvudtaget. Vi tar topptornet i alla fall. Whoa, the enemy's top tower got destroyed. Hooray, the enemy's bottom tower is destroyed. Nej, kom. Give it to you. Okej, vi är ghostade. Fan också. Tre bot. Ska jag TP? De har bra lockdown. Så. Ja, men det är lika bra att vi pushar. Jag har en blink nu också. Oh nice. Då
spelar vi runt den. Kom upp toppen här i mitten. Mm. Jag ska bara slakta det sista barnet här. Hej. Oh, vänta. Ny... Någon lever in det. Good day to fight. Blink finns. Här kommer han. Blink dagger does not come to jock. Cut and run. Jag är initiator då, antar jag då. Hoppar in, drar Q. Ja, läget startar på Queen. Bakom här under. Åh, oh, bakom. Ah, som hoppar dem undan hela tiden. Det är nära okej alltså. Nej, ah, jag kommer inte. Det är ingen bra. Det är så nice om vi får till Keepers initiate-grej. Ja, ah, precis. Han, det var han som fuckade. Han kom ju bakom mig och började slå. Fan, Kuno Pain är redan level 13. Oh yes, nice. Snyggt. Oh man, what? Get up on out of here, cause Radiant just fortified their structures. He's dominating now. He's dominating. Oh. Nice. I will see rest is for the dead. Nu fick vi en quick pick off på två där. Blinkar nog på lägen. Kommer ett steg på. Illusion. Alla var rätt hungriga på den. Ja. Ingen TP på mig. Här kommer de. Åh, oh, jag blev träffad i ryggen. Åh, oh, crit den där. Hopp, hepsan, hej. Jag tror jag klarar mig. Rest is for the show your death cuts for play. Fan, nu fick han en av dem. Fan. Han är bra tank i axeln då. Man kan ta mycket. Ja, ska jag få en blade mail? Mm, då det är nästa. Twice. Då tar de skada varje gång de gör illa det också. Mm. Vanguard är ingenting som jag behöver, eller? Jo, den är bra också. Men vilken kör först? Vanguard går snabbare för mig och gör klart. Det är rent kostnadsmässigt. Det är väldigt lika. Det är 2, 2, 1 och 9. Så. Kör Blame Mail, sen gör jag en Vanguard också. Nej, gör Vanguarden först då. Nej. Nej, men det är lugnt. Jag hann. Toppen här. Ja. Kommer med dig. Splish. Jag går lite här nu, Jonas. Han gör det. Ta deras. Hon är kvar. Nej, de är här någonstans. To battle! Upp, ryggen.
Vill de fortsätta nu? De är ju under oss här nu. I don't know. Grön såg jag. Så Slark, vad har ni i Shadowblade? Ja, det är farligt. Enemies need killing. You know Rick, I gotta tell you, my bottom tower is looking pretty good. Radiant just fortified their structures. You know what I'm talking about? De är i botten. We try it out. Ja. Yeah, your bottom tower is under attack. Your bottom tower is gone. Nej. Han hoppar. Alright. Oh, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. It's not cool, it's not cool. Silence också. Jag fick någonting på mig. Ja, ni fick Queen of Pain, jag fick XP för den i alla fall så. That's something. Passar det där, du är jättelite liv. Jättelite liv. Fan, Lion lever lite farligt, han har inte... Keeper kommer sen bara, naaa. Gabbe den snabbe. Han är, verkar vara, jag tror han är snabb. Här typ. Snart Vanguard redo. Behöver 1100 1000 kronor. Den jävla. Queen ligger här. Ja, men det är hela laget var där. Good day to fight. Där vill jag inte riktigt hoppa in. Den är där. Vad gör jag? Jag kommer till dig, Jonas. Ja. Ska vi mörda henne? Det här är så jag hatar. Ja, de har så mycket hoppmänniskor. Jag blir fan irriterad. Du måste bara hoppa först. Ja, men jag var inte där när du var där, Jonas. Nej, jag vet. Någon skulle backa. Oh, lila, rosa. Nej, någonstans. Enemies need killing. Hur långt dör Jonas? Gabbe den snabbe. Han är inte så snabb nu när han är död, nej. Eller? Jag talar om han är... Han var där. Vanguard klar. Jag bara på en blade mig. Vafan Jonas, vafan? Rest is for the dead. To battle. Ja, för att vara första gången 25 minuter 1, 3, 4. Ja.
Men jag har ju funkat mer som en sån här typ, jag tar alla smällarna åt folk. Ja, men det är ju tanken. Du låser ju ner folk som inte kan dra sina spells. Precis. Blir de typ silenced när jag kör den här, eller? Nej, de blir tvingade att slå på dig. Ja. De kan inte göra några spells alls. Så desto fler du låser ner, desto bättre. De hade en ward här. Kommer. Good day to fight. Kan ambushläge vi står i här. Mitten. Ja, jag vet inte. Här på hårdrev. Ja, då ser ni oss när vi går där nu så. Clark, där. Ja. Ja, jag har ingen blink just nu så. Där. Go, go, go. Ah, jag missar den där hela tiden. Oh shit, vad folk bara smälter. Tänk Jonas. Ah, bakom, bakom. Slarken alltså. Vi måste få ut Dust eller Sentries. Slarken kommer ju hugga mig i ryggen varje gång alltså. Ah, en Razor. Aj, aj, nu blir det jobbigt. Gå inte då! Gå inte då! Fucking hell! Han är helt galen. Alltså Bloodseed skulle typ kunna springa in på honom. Ja. Into wars team. To battle. Get some. Rest is for the dead. Attack! Cut and run! Toppen av en, ja. Axe go! Shit, vad den ska vara. Reuse. Va? Nej, jag ska bara reuse. 75% skada mer. Eller 75 mer skada. Yes, please. I'll take it. Keep or take. Mind if I do. Ja. Jag bara, vilken bil. Smack. Ja, jag tog den i facet. Jag stod och skrev till Keeper att han skulle ta den där, så bara, vad är vilken jävla pil, så bara smäck. Jag ser den typ när den är bredvid mig. Ja, nästan Blade Mail. Det är inte mycket ifrån. Ska vi upp och ta honom eller? Oh, yes. Mine!
You dead, boy. Oh, Pete. Ja, vi går dit. Vi går ut och leker. Nej, de backar, de backar. Racer är typ död. Det var ingen bra. Okej. Keep him safe. Rest is for the dead. Rest is for the dead. Axe runs. A slice of the action. Han får bra med farm när han gör dem där alltså. Vi går ner till botten, Jonas. Det är bra farm där. Det är en bra ward dock. Men det blev lag också. Jaha, jag tyckte för fan. Oh, okej, okay. Någon har tagit våran botten. Yep, here he is. Nail honom. Dra honom. Jag jobbar allt vad jag kan. Motherfucker! Dö! Smacka mig med den fucking här. Ångest över den där. Ja, men det var tur. Jag hade inte kunnat taga honom one on one. Nästan, har du en blade mail så kan du... Ja, men det, jag har inte. Jo, jag har den. Jag kan köpa den här. Men våran donkey är typ dead. Kan man köpa broadsword i shoppen, tror jag. Ja, det är vanliga shoppen. Inte här. Jo, det kunde man. Jag har blade mail. Nice. Så du blade mail först, sen hoppa in och göra som du brukar. Do what you do. Do your thing. Okej. Okay. De är i mitten nu. Går in och scoutar eller? Ja, de kommer. Inte fightas vid fontänen dock. Det blir lite dålig stil. Uff. Dåligt ställe här nu med ingen vision. Där kommer de. Jag köper en. Det lät som någon blev osynlig. To battle. Ja, han sparkar inte tillbaka nu, men han borde inte... Han borde inte gå ner direkt, bara... Oh, han har killed people. Axe charges. Axe takes your coin. Come on. Axe run. Ja, vad fan går man på efter Blade Maiden då? Heart. Crimson. Eller BKB. Eller... Jag kör ett heart. Den vet, den är passiv. Den funkar. No more buttons. No more buttons. There are too many. Det är nästan så jag säljer TP'n bara för att det är en extra button här. Liksom. Toppen. Nej. Oh, shit. Alright. Charges. To the enemy. Mitten. Yep, mitten. Mitten. Rest is for the dead. Yeah, nah, he fucked. Axe goes. I cannot trouble him. Ja, det är real trouble. Åh, din lilla... Hela laget på. Ja, en jävel här. Nej. Fuck you. Hur gick det för er då? Jag dog. Ja, vi mördade. Link in på dem. Oh! Ah! Jag försöker, jag är silenced, jag är silenced! Oh, du! Ja!
that, Ricky. Kill them all. Worth it. När du väl har smackat en så kan du smacka flera. Det är ingen cooldown på den. Åh, nice. Precis, så att den typ triggar då. Den här är uppgraderbar med Aghanim också sen. Min smack. Jag vet inte vad den gör extra, men... Den höjer tröskeln för när du kan smacka dem. Nice. Gräns för dödande träff. Extra attackhastighet vid mord. Hastighetsradie vid mord. Fartvarighet vid mord. Jag gillar att det är mord som den döper det till. Ja, det gör hela lite mörkare liksom. Ja, ja. Mördartåg. Undrar om de har kört Google Translate bara rakt av och bara, yeah, nah, fuck it. Det blir bra. Mm, jag går mitten och farmar lite. Cut and run. Axe attacks. Axe takes your coin. Axe backs. Ingen som har dust. Nej. Back there, back there. To battle. Du kan, om du blinkar på honom och drar, ja, du är inte med. Nej, jag är inte där liksom. Jag är på väg upp dock. Jag måste förbi deras secret. Pass. Oh, great. The enemy just denied their bottom tower. Forward. Queen in there. Your top tower's under attack. Enemies need killing. On to the line. Cut and run. Into war's teeth. Fine, he's on him. To battle. Upp, de är Mirana och Slark i mitten. Ja. Jag behöver köpa en Reaver. Fan vad Reaven kostar pengar. Rest is for the dead. Good day to fight. Botten, två stycken. Nice. Jag har constant 52,4 HP regen innan jag ens har heartet eftersom jag har tranquil och en extra boost grej. Det är I will be invincible. I am in the fountain always. Ja, precis. Jag har en fontän. Välkommen tillbaka, Twiggy. Jaha, nej men kul. Kul. Kul att få farma lite, va? Mm. Nej. Slark är botten. Nej, Slark är här nu. Ja, är du beredd på att deppa, Tommy? Ja, jag kommer hoppa in och mörda om de kommer på honom här nu. Ja. Han klarar sig. Vad fan tog ni blinka, vägen? Blinka. Jag hann inte. Du hade fan blink. Ja, jag vet. Jag skulle precis trycka på den. Jag såg att jag hade en TP också. Jag kan bara escape här. Nej.
Nej. Computer said no. Snart kommer den. Heartet. Åh, jävlar. Kan jag bara gå tillbaka och bara, nej, men det är lugnt. I'm fine. Du behöver också en... BKB? Nej, men mot Magic. Det fanns ju en Crimson Guard. Pipe of Insight behöver du också. Pipe of Insight. Vad är det för någon jävla grej då? Den ger 30% magic resistance. Nice. Och så absorberar den en viss mängd. Så du klickar den bara så att du har den på dig. Ja. Då absorberar den 400 magic damage. That's cool. Hey Morty, guess what's not there? The bottom tower. Ja, men jag är nästan klar med heartet. Oh. Good game of fight. Nice. Double kill. This old bitch. Bottom. Cut and run. Your top tower's under attack. Nej, jag har ingen TP. Jag använder min TP. Och den är cooldown ändå, så att det är... Det är bra, Twiggy. Fan, det är lördag, fast typ... Det är så här, det här är en extra lördag. Eller hur, Jonas? Kan man kalla det? Ja. Du får en free lördag, liksom. Det är lite som Keanu Reeves bara, it's free pizza, man! It's free pizza! Det är typ den bästa linen han har, tror jag. Själv då, vi har du vänt tillbaks dygnet än? Axe takes all. Kolla, han är så greedy, Jonas. Jag förstår varför du har spelat honom. You know what, Morty just reminded me of Nom. What do you mean, Nom? The planet. It's a planet. Axe, very leisurely place. Jag undrar när, alltså, Rick and Morty har ju släppt första avsnittet, men de har ju inte gjort något mer, liksom. Nej, de släppte den på 1 april. Ja. Run. Oh, no word. Axe is not ready. Free pizza. Jonas, nu vill jag smacka folk. I want to smack him. Kom en grön i mitten nu. Han är lite för försiktig. Rest is for the dead. Smoke of the sea. Nice. Kanske inte göra det bredvid deras creep. Kolla där, Jonas. Tight. Jag kör. Han har double damage slarken också. Nej! Jag står still. Fuck it! Jonas, gick inget bra det där. Jag blev tokmördad. Hur nära måste han vara på den här? Vad är det för radie? 300 bara. Aj. Jag har buyback. Det är inte jag. Vi har 3 buybacks. Oh jeez, your middle tower's under attack. Ja, vi kan göra rätt bra med damage på dem i alla fall. Ja. Där. Run. Nej, jag kommer inte förbi. Nice. Det höll. Ja, men fan, det där är ju... Ja, det gjorde det.
Det är ändå bra, Twiggy. Du börjar vända tillbaka där. Sakta men säkert. Jag är borta i 70 sekunder. Oh, the lion. Snyggt. Oh jeez, your top tower's as good as done. Watch out, your top barracks. You don't have any top barracks anymore. Of course, Bucky. Whoa, careful, Morty. That's a pretty hefty length. Your top barracks? Yeah, they're gone now. Yeah, nu blir det uppförsbacke. Men det it's not lost yet. Alltså vi har gjort teamfights där vi har mördat dem, så att sen att de har gjort typ 10 gånger fler än vad jag har gjort mot dem, så... Vi blir alltid uppsplittade i teamfights. De kan Sharken attackerar i rörelsen. Japp. Nu har jag mycket farm jag behöver göra. Oh boy. BKB. Nice. Ja, jag körde en buyback så. Köpa en ett håll. Ge mig tid att komma fram där. Kör här, kör här. Nej, du skrek in. Där. Ja. Enemies need killing. Tror hon vägen? Här är hon. Alltså den är så liten, hans en jävla skrikcirkel. Mm, jag måste blinka rakt på liksom. Ja, precis. Och då är det så här, då måste du ha stenkoll på hur lång radie blinken har. Och... Fucking science, man. Ja, fan. Kan jag ta oss Tidehunter, tror du? Nej, han har för mycket skit han kan ge tillbaks. De är två här. Ja, han backar. Rest is for the dead. Cut and run! Backing back. Axe runs! Attack! Into war. Fan, vi går väl inte på där. De har en i botten dock. Bloodseeker går i botten. Om jag skulle kunna carry again. Ja. Cut and run. Shit, jag backar så mycket jag kan. Nej, jag reggar så jävla snabbt. Det är inte ljuset. Du behöver få en skön... Fan, är det där för en jävla sneak? Han har tre stycken liksom. Yep. Silenced. Oh boy. Jag kan inte poppa. Jag är silenced. Oh, där är jag. GG. Oh. Ah, oh, good try. Oh. Ja, han var kul. Jag måste bara naila avstånd och sånt. Där har jag ju sniper och lion helt lockdown.
levande trycker man på den här skriket först och sen blinkar man in. Ja, ah, jo, det är det jag gjorde typ 2-3 gånger. Jag bara, shit. Vad kommer upp då? Så står man där bara, this is awkward. Hi. Det är lite jobbigt. Hej då, Lai. De har den Dagon också. Ja, full. Jag ska springa ner till centrum en sväng. Jag kör. Då kan jag fortsätta lite med the editing.